Som lagkamrat. Gustafsson på språng för det hemmalaget. Lite ensam. Då försöker Akropolis igen den här kanten. In till Grauberg. Trelleborg. Någonting som ju... Både Håkansson och Christian Heinz var inne på när vi pratade med dagstid. Grauberg. Och där kommer Grauberg! Bollen. 5 minuter. Finns gott om tid kvar för båda lagen att skapa målchanser på. Och det är ju ett jätteläge för Grauberg Lepic. Jag vet att ståka sviksta. Но че галимибе стиос рингтини смуги се что ли? Ja, det är jättesnyggt. Vilket mål direkt. Det är fantastiskt att se. Jag är inte riktigt med på dem där. Ja, en cykelspark där. Ja, bra gjort av Kristoffer. Fin boll ut på Haidar som söker i mitten på Grauberg Lepic. Och då har vi ett oerhört vackert mål när Kristoffer Grauberg Lepic får han in bollen. Berggren och så Nick Touch och så har vi ett mål av Grauberg Lepic i den där sitt. Inspel mot straffområdet så Nick Berggren och så Nils. Ja, så går han genom två spelare. Och... Lång Lepic. Falenius sedan skickar upp mot Lepic. Kommer han förbi där sin försvarare? Det gör han. Ja, det är en farlig tjuvrusning där. Men de är snabbt hemma igen, Haninge spelarna. Och Lepic, han är svår att ta bollen ifrån och få frisparken med sig. Ja, det är fantastiskt bra utav Lepic. BP var det som räddade upp den där situationen. Istället då, här kommer Christer Gustafsson. Skottläge, Gustafsson skjuter. Men den snurrar! Tar ut med bollen, den är perfekt den där bollen! Och så snett inåt bakåt! Och så är det 2-0 för Bromma pojkarna! Och det är... Så många var de som trotsade vindarna här i Varberg. Falenius för gästerna. Han har med sig Abraham där inne. Här också Grauberg Lepic. Och till Jesper Arvidsson. Närmast från allsvensk spel med Sirius där han var en nyttig. Var det mycket av den vara så här långt, men så kommer Simon Hellos. Här kommer passningen och här kommer två lika. Bromma pojk.